beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Velkommen til 17-timman her og beinleiðis er oss 2. Jeg og Boy, vi sitter fremme i Serihukokon, og i går vekk noen tyverre vi nødt til å sitte inne. Men vannom det er flere som gjør det vekk. Vi tar ikke noe skrån igjen til 17-timman. Vi får vidtjene av eksperiment klokken 12. Annars så får vi best bare feidan 12 og Hukokon inntil ta alt det. Ja, lyckas som vi blir. Och vi börjar långt nu. Vi att spela Set Fire to the Rain av Adele. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they were strong, but my knees will fall too weak. Yes, hade varit Set Fire to the Rain av Adele. Vi da finner ikke nøkker få sms, men her er 2 som er nok så fitt. Det er Atle i Boa, og her er en som skriver, vi håper at Boje Berg tror man spiller tyskere vi omkom 17 i det. Hva sier han til det?
Kanske jag då är svär på det. Vi känner att de nummer efter så ja, jag har svär och till nej, det ska arbeta nu. Ja, det ska vara väl sagt nu. Hittills mest jag nämligen skundat här ur rast 2 boy så du kan komma och spela tyskar vid någon vin. Jag gick det där planlagt att sända in. Ja, man inte. Och du kan köra igång för att du ska lära på det. Ja. Men här är saker som skriver att vi kommer att komma från en lektion-tur i fjällen och Bäkansol. Ja, är också med när jag så upp i fjällen. Det är stadagas inte mjörskalagt när jag hamnar i omkring. Vi checkar på inte men vi söker mjörskan. Ja, vi söker mjörskan men akkurat i voxbotten är det lektioner. Men kanske det mer ska vi bara smäcka lä för att sen? Ja, jag haltar vid kör ett nytt lä fram. Det är City Lights Cha Flamma. Packing my bags tonight, this feeling growing inside this feeling seems so right. I'm ready to leave this place, got a smile showing on my face, unbelievable. Time for me to go. Starting my car tonight, gonna drive to the city lights where it's magical, kind of radical. My dreams fly ahead of me like a highway of energy, so adventurous, a little dangerous. The moon, the stars, they shine upon a road that leads us beyond this place. City like a fashion as I'm passing by at the speed of the light. I'm alive tonight. This time I'm gonna do it. Ready to embrace it at the edge of time. So alive tonight. Life is a boulevard, each journey a piece of art, make it beautiful and unusual. I'm seizing each and every day, not be standing in my way. It's possible, I'm unstoppable. The moon, the stars, they shine upon a road that leads us beyond this place. City like a fashion as I'm passing by at the speed of the light. I'm alive tonight. This time I'm gonna do it. Ready to embrace it at the edge of time. So alive tonight. And all around the world tonight, we're gonna see the city light shine, lighting up the skies tonight. And all around the world tonight, we're gonna see the city light shine, lighting up your eyes tonight. Tonight, lighting up your eyes tonight. City like a fashion as I'm passing by at the speed of the light. I'm alive tonight. This time I'm gonna do it. City like a fashion as I'm passing by at the speed of the light. I'm alive tonight. This time I'm gonna do it. Ready to embrace it at the edge of time. So alive tonight. Packing my bags tonight, this feeling growing inside this feeling. It seems so right. Psst. Men still åkorste, så först du avslåtter kring allt landet. Støtt kål av færteltene. Trygt dekker elsker av færteltene. Trygt hoksar om te. Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys så du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkurve i førgen. Well, I
and I fell heavy into your arms. These days of darkness, which we've known, will blow away with this new sun. But I'll kneel down, wait for now. And I'll kneel down, know my ground. And I will wait for you. And I will wait for you. So break my step and relent. Well, you forgave and I won't forget. Know what we've seen and him with less. Now in some way shape the excess. 'Cause I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. Now I'll be old as well as strong, and use my head alongside my heart. So tame my flesh and fix my eyes, a tethered mind freed from the lies. And I'll kneel down, wait for now. I'll kneel down, know my ground. Woo! Raise my hands, paint my spirit gold, and bow my head, keep my heart slow. 'Cause I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the
up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky. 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 We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Yes, det var like Get Lucky til Daft Punk. Nå har vi finnet gjester i studio, Boje. Ja, vi da finner Trudje Limer i eksperiment, og de kan bare sjåsla på introdusere det kon. Jeg heter Sigrid Siversen, og jeg er kårleieren. Jeg heter Osla Aksel Trasen, og jeg er sjanger. Hans og Kjallarvete, Sinje Bass. Yes. Men velkommen dit. Takk for det. Thank you. Sigrid, du kan bare forklare først og fremst hva eksperiment? Det har bestemt seg av noen fantastiske unge sangaren, halvt i sjølv. Jeg begynte i undervise av musikkskolen for 12 år siden. Og da var det nekk fytt smadronger og smadjenter. Alle smadrongene var sopraner. Og jeg alle sang sopranta. Og så det voksen til, og så har jeg et kors med et ung stjøtneskått. Og så har jeg dråpaner, har vi lukket som kom noen år 18 år, jeg har det samstundes, så gå hos ung stjøtneskått til at jeg får jeg land noen nok som nekk av dem. Men dråpaner hilde jo av frem, men noen av dem som jeg har begynt vi, er jo så kommet hjem etter av klettene. Og de som kommer inn og varmer natter, i kåren, og for 3 år siden får jeg under en utbygging av konservatorien nere per jeg reiste midtelen. Og ta hei så bruk for en øvekåre. Alt det som lærte nere, og som skulle eksperimentere vi selv. Så til å ta dråpene, til liksom, var det så mye vaksen til at jeg skiftet navn til eksperiment. Og så andre, man kan si, det bestod av noe og gå gamle. Så gamle nemgar blir vi hetthantet i etter. Og så det nok snakker som har vært vi i sanglagene studenterskolen. Særlig solister som kommet vi.
Og vi valgte så å kalla kår i eksperiment, og det var et eksperiment. Og vi halta sjálv vi at eksperimentet kommet rymlig vel på sjur. Det har vi utgivet 4 sanger, og et videolæs som Reilan jeg var hukt etter. Så nu fyllt bare navn vi. Og vi da nekva gjer. Ja, Asla, du kan släppa förklara sig om vad gör det? Alltså till synja, men vänja ditt neck för eller hur? Ja, alltså vi vänja en vecka för tuster. Det är inte imus, det är oftast 2 timmar, men det kan gott vara flera timmar och hvis det är ett särskilt över så vänja vi kanske sent eka. Och alltså vi synja till imus vi synja till mäktarnotna nu. Men vi synja till dömes sommarsvalnon och vi synja till privata vassler. Hvis nu om nu omkräver kulturföringar att dömes. Så kan man gott så köpa och komma till att komma synja för föringarspatten. Och det är imus sanger vi synja. Det är förres och det är ängst och det är spät det som tid av ut. Nej, alltså det är alltså säkert över arrangera alla chanser Jakob och Nutjon. Men vi syns att de vi vill vita. Och igen alltså ordentliga signar korversion. Här vet men så har vi alltså gammalt för så till de blir bara 2 kväjer nu. Fugla kan ju gå den där. Här vi tar arrangera en korversion av det. Så faktiskt är det nog skål. Så jag ska se det. Ja. Det var spännande att höra. Han måste säga Janne att du sang bass. Yes. Och nu är ju inte han som vet allra mest om det här synja. Jag vet en bassaren som man blir spela på, men hur så synger man bass? Du det faktiskt bara byta upp efter kvart du klarar synja. Du har som ofta byter man först upp i bass och tenor. Bass är där lackre, tenor är där hackre och så konversen upp i sopran och allt. Allt är lackre konversen. Sopran är där som klarar synja hackre. Så är synja bass och det är som oftast bassrytmer så dum och inte så fruktansvärt mycket texter. Är startar en bassgitarr i gasej. Ja. Ja. Och brukar ditt tonliga instrument? Vi har som att vi tar framför alltså här vi jumper alltså såna lite trummor, såna afrikanska trummor som att så här. Bara för att halta alltså en rytm och i. Är det fast när man går ja? Ja. Instrumenter vi sätter stämmorna skärman på såna mate att det är inte instrumenten. Jag vet att snäcka stämmor som att flest sanchen är 5 och 6 stämmor. Så att fyr sjung vi alltid vi rytme fulla rytmegrupp till. Men tar väl inte vi snäcka stämmor men så lukar som så halde vi det öller marla fotlen för att marla minne att jag stämnar gör hela lite alltså beatboxing till play Daniel Ornal Sanger beatboxing till och bassangarna man kan säga synja till som är bassgitarr kanske annars vill det görst. Ja, det har man kan säga vi gör sån ek att det är bruk för en orkester. Vi talade att rolla fight att allt här var ett land. Det är snack vi imska matar och det är inte så nek inte är för något som det har tagit maten så vi det var så. Det var akkurat stil. Ja. Är det som man plear kalla a cappella? Ja. Det är det. Ja. Men då det nu ta det så skulle bara bruka rötter till allt. Det så länge att jag vänja. Jag skulle lägga att bruka det på att göra en sång till dem. Så också man skriva en sång. Ja, rötterna. Ja. Alltså att skriva en sång, jag tror öl imus man kan väl helt till att ta rika på en av det. Men han utgör sig som jag skriva och han blev framförst för sista vikskifte. Först för Peter Kvarsop Geisling och Johan Örsting. Och så framförde vi den i Norrland som sondag konsert. Han prövade i flyer fair och jag fick en kärka så tar jag i arbetsstyrka först 2 timmar ta kort i hela mot veck och så kom några andra idé så jag vet inte jag hade brukt 120 timmar att skriva till stämma. Det är alltid tror jag säga. Vi har brukt skostrena 4 vändningar alltså till att jag faktiskt bara trutchar. Till lära shoutar. Men jag ska säga så vi kvar så riktigt bara bena vägen alltså stämnar så riktigt bara bena vägen och så vi kvar så ständigt som i början när man färdar med kärka. Och så plötsligt så färmar jag så där aha. Så han gör det inte bara bena vägen. Så men i gatan det han kommer att höras av mättnar nottne. Nu ju Kongabrunne utanför Stefanssons hus. Han kända Joni klockan. Tror inte så akkurat men alla är som 8 timmar. Och så onkel är som sagt nu kväll i isne. Så skulle jag sen framföra onkel Joneman och min status till kulturkväll till Sjönlager hos någon.
Så det är eisen vi här utanför Voxbottenfestivalen. All right. Sommarfestival vi har eisen. Och ja, vi kan också snäcka skron. Ja, det är ora gera. Släppa tid när kan du bestämma hur sanchen skulle göra? Sangarna. Onkel du, hvis vi talte at det gjør ikke helt rett, så ser vi at, sikkert kan man ikke kanskje til hette sen fire. Og så sier sikkert, jo, det kan man sikkert, og så omvokser det, og så prøver det av, og så finner det om det rigger eller ikke. Men sikkert kommer vi en grunnstein, og kommer vi en blei, som sier hette vi synes ikke. Men ofta så skal det avprøves live først. Ja. Akkurat som man kan ikke bare sugge den på papyret, man skal avprøves live først, og så sugge bæg selv, og det er så mye byggvinn sankarne nå og vaksen ute i Donali at jeg er øyelig glad at jeg som får kritikk vi først, og til at tåler jeg mer enn så å få kritikk, altså, og til ofta vi gjør forskjellig om at onker kommer jo en det. Og jeg som vi bruker nekva, til det som vi kallar for sirkelsanger, til bølka improvisasjon, at jeg bodde oppe i bølkar, 6-8 bølkar, så jeg stand jeg rundt ikke, og så jeg klappa og trampa i takt. Og så begynner onkra synge okkurst, onkra bølker, jeg byrjer vi onkron, og så onkra ammar okkur som passar til, og så onkra teker dum-stemmer i midten, onkra teker okkar percussion, jo. Og så eksperimenterer vi rundt, så man vet det, og så fer man en feitan harmoni, og så slår jeg til dømes sopranen og alt andre av. Och så skulle jag finna på okkurs helt annan men som passar till bassrytmer till dömes. Och så slår jag av så tar man istället och improviserar sig så i 20 minuter ekvarter så man kanske finna trutcher fight melodier på själva. Och det så låta men det gott men också så låta faktiskt allvarliga fight och jag spekulerar på om man det är nog så festligt att för just till konserter kanske nästa år kan man få publikum att sen gör vi som gör andra. Men till därför att det var så nog så djupt vatten. Men till ölja stottligt om man får näck på sig ut. Men det är nog så onsamt att vi här som du grinner allt. Så sker det för lite hvis du bara vassar upp och knutcha så man kommer sen långt ut först. Hur så vill jag tippa annars Luisa säkert. Hur ser hon som korlejare? Ska vara ut med sig. Hon är räfigt. Hon har helt och så här för. Ja, tack. Och till tojer ser förvirra. Ta vi skulle till dömes så vi sitta skasta här vi skulle sitta. Ska hon ropa i sopranen och säga att där du tar dit och sitta och vid sopraner. Ja. Och så glömmer jag så jag kör i hötten så långt men det är väl tror de här tungna mitt i munnen tar vi det igång vi coachanger till att vi tar takt för takt så är det som att vi koncentrerar och så tror jag att vi tar en hela stämme och så får jag in en paus ångsla. Så det kan vara att då är det alltså allt stortligt. För att det är alltid onkel som mycket eller ett eller annat så allt ska jag väl vänlig. Kan se då annars. Så här är ölt energi. Det har varit för jag kan ju till alls någon. Och jag tror allt. Nej, så nu till mer energiska vita är det. Det är jag lyssnar äldre tid. Spiklusen äldre. Och hon tog det att börja trampa och klappa och fast bruka armar och ben allt hos hen. Och då till vänningar och det som jag också lagt mest till det att hvis vi tar också ger gott så kommer säkert hon skriver vad snuttar du arrangemang och vi syns där och så gör hon också stiltna för det var gott. Det är det kanske men alltså det är som hon ger skiltna bättre och det är hon som alltså ser allt samman det är hon som skriver allt och jo men utan gå och sankar så blev det så fick det ju bli först ut i vers hvis man inte gå och sankar det är klart inte men jag hade det att vi manglar kanske också att tacka till resten. Du har alltid sig för vid er vi har S2 or go. Det då är väl. Det var fint sagt. Så du när du hade till Röna till experimentera vi att en cirkelsangen ja. Circle songs, vad ska det stamma från? Nej, det var Bob McFerrin som brukar det. Jag var så helt jag för 2 år sedan var jag workshop på Bob McFerrin i Aarhus. Det var alltså jag just det syns orange en lärare som är konsultor och som har arbetat med Bob McFerrin. Så är det nog så bit now to och han är en legenda totalt alltså. Men tagga din när så här upp. Alltså det så runt men onkel telefon också. Jo, onkel telefon och så är kanske också lite tips blir brukt onkel då till det var som jag gått det. Har det inte gått att borde man finna ner äpple.
Ja. Men vi är vant vi för att göra sånt mer vet kommande år. Sånt mer. Men jag alltid vi borde ganska för hårt och stävs ner och tidings du själv att höra svarta rauner. Ja, Love som är t-shirt det som är mer mest känt och det är här är det nästan hållt trust som har hukt efter på YouTube. Vi snackar inte så att så vi ser för under experiment XPREMENT. Love så jag det på YouTube. Men jag har spelat några andra som inte spelar sån ek och det är svarta rauner. Det är Martin Johansson som skriver han och jag som Max jag lät han och nu kläder. Ge raun och nu jag vann ju att likva vi. Ja, man har över det. Røytunar vangir og flyg så iver vötnina iver dum og dalarnar og fram til gylta tynden Svarte ranor sette her og i solen fer du i kær og lat leita og kveir rura til i blom Du svevur vel Du svevur vel Røytunar vangir ut Flyg nu av sted Røytunar vangir ut Flyg nu av sted Næsta morgon stärskar rundar Solen vekir kroppen tog Nästa vangir tog bära tätt till underlandet Svarta randor lägg nu väl Till märkes fram till sand Och låt inte herra solar Ljóset blända tätt Inte blända tätt Røytunar vangir ut Flyg nu av sted Røytunar vangir ut Flyg nu av sted Ljóset kroppar hälsa där Och undra stiger buna tog Lättar inte nämna det Och häviga det till skutja Svarta randor lägg så höjt Och simmer fram till Erst ut av sämre sol Ta ut till play av stam Ettla erst du Ettla erst du Røytunar vangir ut Flyg nu av sted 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 Røytunar vangir ut Flyg nu av Att det var svarta rauner och att det var ett coverläge experiment som vi har som är och mer nu finns ju vidare här nere till Sikri Oslo och Hanno som sitter och pratar vi om. Och hata läge hade det inte horslugande som andra när hade just det. Jo, det är allt fyra lögner som vi tar tid upp. Det blir tiden upp i februar månad och i fjör. Okej. Och det blir lagt ut av nettet. Alltså det kunde köpas från iTunes. Det blev ordnat i junemånad och så alltid junemånad cirka. Och har det haft succé? Alltså är det faktiskt även till ju så eller nej faktiskt köpa på online longer nu till Spotify så där. Nej, för sig akkurat som jag har inte checkat det. Jag är vanligt till att checka ting alltså.
jag vill helt skriva touch arrangemang och ha hållt trusch konserter än för att skriva ett brev och checka några sån andra ting så jag ska ju checka det. Du har haft andra ting att det där. Jag har haft andra gjort. Ja. Men alltid det gör fler videor eller vad Vet du vad? Jag ska se där till. Jag visste sidra rika sponsorer och lussar i Stockholm. Jag vet inte det lov att se. Jag hade själv att jag skrev en förbi fighta variation av foklakvärnen och i gott än det. Och hon sänder inte 18 som vi har hört nu och då sänder heller inte 18 för livsmynd. Och vi har kunde öliga gott också kunna finna samma tekniker som det upp här. Kom upp till förra i häst. Det är upp. Och kunde ordentligt gott också om att just videolöd till tejpa i lögn, ja. Men det är fyrbrykte som är pengar som öliga ofta sätter för en kvirtøy. Så så det är gratis. Men så här alltså mot vi snackar sponsorerar och namn sänds under och på några månader så var det 3000 hitchar alltså. Och vi då finner respons ur alla världen. Alltså Frankrike vi blev ju i konserter i Kanada. Det har glädje vi dock näkt till, men tyvärr det är skämman ekonomiskt, tyvärr. Ja, det är ju helt bult att släppa här till. Nej, och i kvars kunde vara en fördel hvis det var bara en kvartett som sang, eller en sextett. Så det var billigare, men vi jag stämmer med 25-30 folk, så. Så hvis jag onker plötsligt för rockon en bunka pengar, så kommer näck ut. Planen är så vi har snackat om det att han sommar tar konserterna så liv. Ta för att arbeta på att finna få footing så går till upptöker av snitt 5 minuter version som säkert gjort. La omskriva. Och så är det vi till så går det ena. Ja. Det är att han sommar för att det är helt säkert ta för att göra. Ta atla vid välja. Så spekulerar vi där på för här och några konserter och sånt i höst. Danmark alla helst. Men alltså få din näras fyra så konserterna? Sommar är dem får vi för att fyra. Men det ger det lugg vi glädje. Alltså jag vill säga så att och då så jag vill utsett stämmer för mer moderna stämmer för Onkel Solmar så vi då är mycket kyrkan och sånt. Det tar man ju inte pengar för och visst är vi då är som vi tvär för sånt att lära för själva för man ska ta pengar till det. Men visst är tilltök alltså ja så tar man pengar för det. Själva gör man till rätt arbete har ligger nek arbete ut och man har nek vi utresler och ferie utresler och allt det man gör så själva alltså det är ju vid stämpe kostymot att få det leva så gott som möjligt och så allt kostar pengar det. Ja. Och att det tar pengar så får vi interfera ju till att göra mer. Alltså till affär till mer upptöker videoläs och så tittar vi till ungen av och som för pengar i handen och nu kan ni få ut att shoppa. Men till affär och experimentbulten och tar vi så för att konsertförer och att ta upp och så forskjelligt ta affär allt till tonlägga virksam. Ja, men så till tekon sangar. Osla, hur är det att stanna en scen och synja framför neck på folken? Och så visst det är så hon. Stor scen. Det alltså det är just det hade just 12 år nu. Började jag säkert spelstone. Det har vi just neck var. Och det är alltid så lätt man får alltid kritik på det. Men så gott eller ring så alltså så var det gott så man yes, jag glädde en annan person och sen var ring kritik så man okej, det kommer vi så göra bättre nästa för. Och det är alltid dejligt att glädje under på en kamata att jag tar man kan ta alltid gå tonlägger och jag vet att kunna se vi till eller fortälja så visa timon vad är vi arbetar på och alltså du är vid ung alltså vid lite med säga och 25 år. Och det är ju alltså marska alltså kad fuck så ung alltid göra. Har vi inte jag nöks utrust men jag har väl se vid är nöker så faktiskt inte och då var korväl självt om man helt rätt det bara gå med folk som gör det eller äldre folk som gör det. Hur vi tar måste slunga ut över och kommer någon. Till kom faktiskt vi i december. Det var när vi till college. Sanglegend. Audition. Ja. Så jag faktiskt alltid sånt ju för en ta. Och Sigrid var så här, hon kollade här och hon bjöd mig så kom vi experimentat nu. Så jag tackar jag och det är faktiskt början på det. Så där börjar jag i oktober 4. Det är för att synja.
Men hur så alltså september. Ja. hur länge alla det där vi nu kommer för helt annars runt i vägen hvis man ska luta läsa vad är och för sort. Ja. Alltså atle mer, hvis jeg har lov i halsen, så atle jeg mer komma og ta i halv fems vid rollator, og henne kommer kanskje vi krukken ta. Ja, jag vet så god ser kommande år. Det är så helt säkert, ja. Är det strävet att man ska skifta sankar ut allt innan? Till självande ju, alltså till självande man ska lukka så mycket att det är nutja sinter såna och arbeta upp, men så är det nog en av som man är vi ung folk, de får så utbyggning och som starta familj och så är nog en av det till ett arbete och ja man anar inte vad framtiden bor på, men kanske väl reisen till att folk har varit utanlands i 5, 6, 8 år och någon så utbyggning, ja men så kanske ta starta efter som har vuxit kor vet man inte. Ja. Ja. Jag hade alltså tog in någon vi har från något nu. Vi måste för att ända. Men vi får inte att det kan gå ett någon framöver. Tack för det. Vi har en session någon sommar. Och tack för att hon hade prat. Ja, tusen tack för att du kom förbi. Vi ända vi en lite experiment att rätt. Lusmint. Ja, tack för det. la la
Tå beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja.